Hej och välkomna till det här samtalet. Med oss idag har vi Björn Sundberg från Riksantikvarieämbetet, verksamhetsutvecklare. Vi har Emily Gemsell och Jens Engelbrekt. Ni står bakom appen Geostory. Och vi är här för att prata lite grann om förmedling av kulturarvet, kan man väl säga i övergripande ordalag. Välkomna hit, roligt att ni vill vara med. Tack. Kan inte ni börja med att berätta, vad är Geostory för någonting? Ja, vill du, Emil, eller ska jag? Jag tycker du börjar. Jag har börjat. Vilken ära. Nej, men Geostory är en plattform kanske snarare än en app. Det är lätt att säga en app därför att det är där man gör det mesta. Men det är en plattform som består av en app. På nätet så finns det en speldel. Det finns även i appen. Och det finns en webbsida som samlar på material. Så det finns på två olika plattformar. Det bygger på att man upptäcker kulturarvsdata. Både data som kommer från museum via bland annat KSAM och även egenproducerat material av oss, men också egenproducerat material av andra kontributörer som inte då är museum kanske, utan guider eller folk som är allmänt kulturprofiler så att säga i sin hemstad till exempel. Och det här visas upp i appen som man går runt och upptäcker det här kulturarvsdatat. Antingen via inspelningar som vi också gör eller via spelet Heritage Hunter där man kan få poäng och jobba mycket med metadata kring de här grejerna så att man kan, vad ska man säga, ja, i grund och botten bygger på att man upptäcker de här objekten. Om det nu är inspelningar som vi kallar för Geostories eller om det är ren kulturarvsdata som kommer direkt från Gåsa. Och så får man ta del av den grejen på viktiga sätt. Det finns ju på plats då, så att säga, det är platsbaserade objekt så de objekten som kommer från KSAM är ju då de vi väljer att ta ut i de som är platsbaserade. Så i princip så kan jag gå ut här i en hotell där jag bor och så kan jag se ett antal olika objekt, ungefär som Pokémon kan man säga. Ja. Fast det är både fasta platser liksom som man upptäcker, men även har vi också implementerat så att det är objekt som rör sig runt, så att historiska personer kan röra sig i vissa arealer till exempel, ska man upptäcka. Och sen kan man ju då interagera med de där objekten, antingen som då var inne på att man läser upp dem, men vi har också kombinerat det med tidsenlig musik, texter och bilder förstås, men också har vi nu också lagt in så att man kan erövra eller befria de här platserna beroende på vilken typ av objekt det är. Så då kan man göra det med hjälp av en quiz. Också grundtanken med Geostory att man faktiskt inte upplever genom appen utan man upplever, det är ett verktyg att uppleva verkligheten och kulturen på plats. Eller även om man bara berättar om kulturen, för det är kanske inte alltid man ser det som har funnits så att säga, som ändå är geokodat till de här olika platserna som finns. Men det blir ju att man kan stimulera fantasin med genom berättelser. Och du nämnde att du är i Norrtälje och där är allting började har jag förstått. Hur många objekt har ni idag? För nu finns ni över hela landet. Ja, alltså vi har ju inlästa berättelser, de här geostories som är lite mer påkostade kan man säga då, med mer information. De finns i Norrtälje, de finns lite utanför i Roslagen, de finns i Nedervi och på några ställen till. Men de andra objekten är ju data som jag sa då kommer från Kåsan eller Europeana har vi också uppkopplingar mot. Och det är ju, ja, det vet ju nu kanske ni mer än vad jag vet exakt hur många objekt det är, men det är väl säkert miljontals objekt som blir där.
Ja, vi kan väl säga i KSAM, eller KSAM-sök som det är för fulla namnet där, så finns det i dagsläget ungefär 8 miljoner objekt inlagda. Och det är ju då, för de som inte känner till den plattformen, så är det en aggregeringsplattform där vi liksom samlar ihop kulturarvsdata från ett 80-tal olika svenska institutioner och som då tillgängliggörs framförallt. Ja, och kategoriseras och jobba mycket med metadata så att det ska vara lätt tillgängligt och det ska finnas en portal in för att ta del av många institutioners material. Ja. Så att, och där väldigt är också, bra idé, tycker jag. Ja, men jätteroligt, och det är också väldigt roligt att höra applikationer på den, för att den är ju byggd helt öppen och helt fri och är tänkt för att vi ska kunna hitta andra och gärna liksom, nya sätt att berätta om det här. Det är ju väldigt varierat material, från fantastiskt häftiga texter till folk som bara lagt in rapporter lite sådär. Och det är därför vi har valt att jobba mycket med metadata kring tidsperioder så, och kunna göra liksom interaktioner och spelmoment och så kring det, snarare än det faktiska innehållet, som i och för sig också emellanåt kan vara väldigt intressant. Du jobbar ju tekniskt med metadata och det är varierande, men egentligen är det ju innehållet som är det viktigaste för oss. Och vi vill ju utveckla det som behöver utvecklas i de här öppna databaserna. Och det är ju det som våra tjänster går ut på, som vi kan erbjuda då mot olika leverantörer. Men hur länge har ni funnits som applikation och plattform? Jag kan ju säga hur det började var ju att jag brukar dra den historien. Det var att min frus föräldrar bor i Övik, och vi åkte ofta upp dit på den tiden innan det var corona. Och den resan, det var väldigt trevligt att vara där, men resan var ganska tråkig. Så att det är mycket skog. Och jag tänkte, jag håller på att spela folkmusik ganska mycket. Och så har jag ett ljudboksförlag också. Och då slog mig idén att det skulle vara skithäftigt att höra saker, liksom, om berättelser på vägen upp när jag åkte bilen där, istället för att bara titta på skogen. Och det finns ju mycket intressanta saker och städer såklart runt här. Så där var ju liksom grundidén, liksom, att få en interaktiv ljudbok på vägen upp och ner från Örik. Mm. Och det var väl, vad kan det vara, 8 år sedan. Men sen så tog det ju fart när jag och Emily träffades. Så vi har ju snackat om det här, typ att vi ska ha AR och sånt, och det har påbörjat sådana projekt också, att man ska kunna göra liknande och så, där man ser de här grejerna utifrån kamerans perspektiv, och så ser man dem på plats och ser att de rör sig. Men den saken som är som vi har märkt, och det gäller egentligen både de här AR-upplevelserna eller de här när de är heltäckande VR-upplevelserna och sånt där, att det är svårt att konkurrera mot hjärnans egen fantasi. Så att om du får en berättelse i dig och pratar om den här saken och sen samtidigt upplever det, så blir det nästan en häftigare upplevelse än att du ser de här sakerna virtuellt på det viset. Så att jag hade ett sånt, hade min bonusdotter satt och spelade här Pokémon, och så gick jag fram och tyckte det var lite intressant att kolla vad hon gjorde, för jag gillar den här AR-grejen. Så då har hon ju slagit av det. Vad är det? Använder du inte den grejen som jag trodde var det häftigaste liksom i den här appen? Nej, då var det liksom poängen och liksom spelandet och skapandet. Och det är ju någonting vi tagit fasta på också, med spelifieringen och hooka in i den delen. Att det är det som driver snarare än en AR-upplevelsen som jag trodde när man tittade på appen. Så. Det som du såg framför dig då, hur nära det är ni idag med GeoStory? Det är ganska nära ändå, tycker jag. Det som man kanske, alltså det finns ju två aspekter liksom i appen. Det ena är liksom att som Emily var inne på, att liksom ha material som är liksom egentligen mer anpassat, där vi hjälper till och skapar och förädlar materialet till att det ska bli någonting som blir riktigt bra upplevelse. Ungefär som en ljudbok, den kräver ju att man liksom kanske har lite schysst manus och man läser in det på ett speciellt sätt, så att det inte blir supertorrt för oss och sådär. Så där har vi en bit på väg att liksom få in tillräckligt mycket folk att skapa den delen. Men det andra finns ju där rent tekniskt. Så att du kan ju, men det bygger ju också på att KSAM är bra, för där finns det ju redan jättemycket material. Men som till exempel Musikverket, och nu har vi kopplingar mot, vad heter det?
Institutet för folk- och språklivsminnen, och där skulle man ju vilja få tag i ännu mer material på inspelningar och såna saker också, även om vi har deras väsensägandata ändå. Så att det finns rent tekniskt, men det var lite trögare än vad man trodde kanske liksom, att få igång maskineriet. Mm. Det är ju där jag kommer in i bilden, eftersom just med innehåll. För det är ju precis så som Jens säger. Jag skulle nog vilja påstå att du har gått förbi din ursprungliga vision. Ja, jo, det finns mer grejer. Tekniskt utveckling så har du ju... För det här med spellifieringen var ju ingenting. Och det har vi ju gjort just för att vi inte har innehållet anpassat. För de här kulturarvsdata är ju ursprungligen gjort mer för att digitalisera, lagra. Det är ju mer inte en upplevelseanpassad... Och det är ju huvudsaken är ju att det lagras, men utifrån det datat, och då förstår man om det är flera miljoner objekt och bara utveckla, anpassa det som finns, tänker man ju att det går ju typ inte att göra. Ja, man ska inte säga inte att det är omöjligt, för det, då kommer man ingenstans. Men det är ju det här samarbetet man behöver göra med personalen som förvaltar kulturarvet, eftersom den kunskapen har inte vi. Och vi vill inte berätta historier bara så där, utan vi vill ha plats förankrad i platsens kulturhistoria. Och det tror jag är så viktigt i destinationsutvecklingen, att man förankrar näringslivet. Och det är den förankringen jag har saknat. Så därför gick ju jag igång på att arbeta med geostory. Så jag kommer ju från andra hållet och ser hur man faktiskt kan använda geostory, alltså den här, och då har jag ju fått glädjen att få vara med i den utvecklingsprocessen ifrån mitt perspektiv. Men kan du inte berätta lite om er affärsmodell, hur ni tänker, hur ni tjänar pengar på detta? Alltså, vi har ju företagssponsor vi pratade om, vi har möjlighet att ta betalt av användarna direkt, vi har crowdfunding integrerat i appen med spelifieringen. Mm. Så att du kan liksom få poäng för att du crowdfundar och så vidare, och bygga upp som en sått frö så att du kan bli en färdig historia. Så där, de grejerna finns där. Vilken är den främsta inkomstkällan? Som det är just nu så är det att vi är reklam. Så vi alltså, har vi kopplat in Googles reklam, men den har vi ju tänkt att det inte ska vara där egentligen. Men nej, det är ju för att vi måste... Ja. Börja någonstans. Mm. Precis. Nej, men vi har ju liksom en modell där vi vill bygga på med det här företagskonceptet. Men i och med att det har varit svårt med corona och försöka få det, så tänker jag att vi faller tillbaka på AdWords, som också kan vara lokalt baserat om man så klickar in de grejerna, förutsättningarna i AdWords. Det vi tror, alltså om man tänker på corona och coronaproblemen, så har ju det haft såklart mycket att göra med att man inte kan vistas många personer inomhus i samma lokal. Det här som vi gör, det är ju faktiskt en möjlighet att flytta ut materialet som du var inne på. Att sätta det utanför museets väggar, och att man kan uppleva antingen i grupp på behörigt avstånd eller själv. Och alla betalningsmodeller är ju möjliga, från att man kan liksom ta betalt per användarna, via crowdfunding, via företagsspons. Alltså vi har ett antal av de här olika modellerna som är implementerbara för den kunden. Så det blir en liten annan twist att man upplever samma sak fast utomhus. Geostory är ju en möjlighet nu anpassat till corona. Och även om man ser då mot museerna att ta entré, om det är det de vill, så kan man göra det på platsen. Och då kan... Publiken kan ju uppleva det när det passar dem. Men sen känner jag ju också att jag är ju klassisk musiker i grunden. Och jag känner ju, det finns ju inget som att uppleva kulturupplevelser live. Så att jag känner inte att geostory är en ersättning, utan snarare ett komplement. Absolut. Som flyttar ut. Och sen att man då även kan visa upp vad man har för utställningar. Eller eventuellt genom den här plattformen också. Men den fungerar ju inte som att användaren söker i plattformen. Att vad vill jag göra idag? Och så går jag in i Geostory. Det är inte, där går du inte in i Geostory. Utan då går du in, söker du på Google. Och då har ju vi då utvecklat
widgetar så att säga som man kan implementera på aktörernas hemsida, både företag och om det är ett museum som har eller en förening, att här har vi geostories att uppleva, för det är en upplevelse. Och, och sen samtidigt då när besökaren är på plats, då har man geostory och då kan man se att nu blev jag lite fikasugen och då så har det en lokala fiket en historia om sig, och då klickar man och både hör historien om det lokala fiket och eventuellt blir man fikasugen och åker dit. Så att vad vet ni om de som använder tjänsten? Vilka är de? Vi har inte så jättemånga användare än så länge, ska jag vara ärlig. Men vi har kunder på två olika sätt också, ska jag säga. Alltså därför att vi har ju användare. Så vi har väl ett tusental användare. Så far har vi ju kunder, kan man ju säga. Men vi har inte, och så har vi KOS som alla de här leverantörerna så att säga, av data. Men det vi jagar och det vi vill få in folk med att vidareutveckla och bygga på, det är ju liksom vad vi kallar för kontributörer, som typ ett museum eller ja. Vi har några stycken som vi har avtal med där vi liksom som där vi delar på intäkterna så att säga för reklamen och så, men vi har ju alla de här olika modellerna och vi vill ju liksom få feedback och starta kanske lite olika med pilotprojekt och se vad vi kan göra, för att jag tror ju att Kan du inte berätta lite grann, eller ni berättar lite grann om hur samarbetet med K-Samsök har sett ut? Det finns ju alltid saker som man vill utveckla och göra vidare, men man ska ju vara väldigt tacksam för att det finns överhuvudtaget, tycker jag. Det är fantastiskt. Jag vet inte, liksom, det är en otrolig guldgruva för folk som oss som vill göra saker utifrån det. Liksom. Så det kan jag verkligen rekommendera. Sen är det som jag har varit inne på, det är väldigt varierande kvalitet som sagt. Och då gäller det att utgå från det. Hade det varit fantastiskt material av allting så hade det kanske varit lättare. Men nu får vi, det är lite inkonsistent, liksom att det ligger flera objekt på exakt samma plats som inte hör ihop. Och det kan vara texter som är, och kanske inte sådana texter alls och så vidare. Men det har vi jobbat med och hittat ett kul sätt, tror vi. Liksom. Det medlar i alla fall. Om man säger där, det är en process av liksom urval och annat. Hur har ni förhållit er till när information blir lite antingen konfliktande eller att den är inkomplett eller annat? Har ni försökt sortera bort eller försöker man ta med och komplettera? Eller vad, berätta gärna lite om. Ja, alltså jag tycker ju så här att min bonusgrabb är faktiskt med också och han sköter webben och designen och sådana grejer, och han är nog mer i min inställning att ja, men vad fan, det där var ju inte så kul, ta bort det. Men det är väl lite grann personligt. För mig är det så, nej, det ska vi absolut inte göra. Nu ska vi försöka hitta ett sätt att få ut det i alla fall. Jag tänker just det här relaterat till innehåll, typ det som du berättar. Det är ju det som vi behöver ett samarbete kring. Och det att, för det hör ju också till förädlingsprocessen. Att man kanske, nu har vi också en möjlighet att historiska personer och väsen kan vandra omkring. Och du kan möta dem lite random när du är ute och går. Och vissa objekt kanske inte då har en väldigt tydlig platsrelation då, men ändå har fått det. Och då kanske man kan ändra den typen av platsrelation på dem, att det skulle också vara, men det här måste vi göra i diskussion med dem som har den kulturhistoriska kompetensen. Jag skulle vilja se det som ytterligare en plattform där man kan visa upp sitt material. Jag menar, jag vet att till exempel världsmuseerna, de använder K-Samdata mycket när de gör sina utställningar bland annat, vad jag förstått. Och det är något som vi skulle vilja att man kunde göra ännu mer tillsammans med oss, så att man tar det materialet man redan har och man lägger in det på ett sätt, kreerar tillsammans med oss hur man ska göra för att det ska bli bra, och sen få möjlighet att lägga ut det. Det kan vara en fysisk utställning, det kan vara en utställning som vi har pratat om mycket online, alltså att den finns, men det kan också vara en utställning som kan upplevas på plats där objektet har en annan form av relation till, eller en person som är relaterad till en visst område. Det är liksom en tredje plattform att kunna visa upp det här på. Det är så jag skulle vilja se det. Och där vill vi jobba med integrationen
mot bland annat museum att förädla materialet. Jag tänker lite grann, när jag hör berätta om det där så låter det ju lite som, om man ska ta ett kanske väldigt knepigt exempel, men nyheter. Jag menar, nyheter kan förmedlas via en nyhetstidning, alltså det kan vara en radio eller det kan vara tv eller det kan vara faktiskt fysiskt på plats man berättar om det och så vidare. Är det lite så ni tänker egentligen, att kulturarvsdata finns, eller kulturarvet finns ska vi egentligen säga, och sen så kan kulturarvet förmedlas på olika sätt och de kompletterar varandra, och då är er idé att Gerostory ska vara en av dem. Absolut. Bitarna där. Ja, det, förstår jag det rätt? Det tycker jag absolut är helt rätt. Och jag har ju på ett sätt ett mer tekniskt perspektiv kanske. Så att jag ser det som att det är olika plattformar. Så, och likväl som jag skulle göra en utställning på webben. Mm. Och det är ju vanligt. Eller en digital utställning så att säga online. Så skulle jag lika gärna kunna göra den här. Men det som är skillnaden är att i våran plattform så kanske du missar vissa grejer. Men du får en massa andra balla grejer. Som du faktiskt kan utnyttja som utställare också. Du kan ju till exempel ta med dig vad personen finns någonstans. Du kan få med data kanske från telefonen till och med. Liksom och, så där, och göra din utställning lite mer interaktiv utanför. Har det varit till exempel en viss händelse eller ett visst objekt som är knutet speciellt en sån plats. Och få se det exakta med och känna in. Själva känslan att det här är faktiskt det här objektet funnits så någon har gjort någonting mer och så vidare. Det är faktiskt inte att underskatta. Jörn, hur ser du som representerar K-Samsök här? Hur ser du på samarbetet med en tjänst som Geostory? Jag tycker att det är... Jag tycker dels att det är oerhört viktigt att den här allt, det är ju en av grundidéerna bakom K-Samsök att material ska vara tillgängligt, och det är ju lite grann så, på nätet går ju informationen mer på tvärs än vad den gör kanske. Om du söker efter information så är du inte nödvändigtvis intresserad av vem som äger den informationen, utan du vill ju liksom ha del av den så bra och så relevant som möjligt. Och då tycker jag det är jättespännande att se de här nya annorlunda sätten att aktivera kulturarvsdata. Så att på det viset så tycker jag det är verkligen jätteviktigt att vi har också, som i det här fallet, att ni är en kommersiell utvecklare som jobbar med materialet på ett sätt så att det kan nå andra målgrupper eller kanske nå nya sätt att för befintliga målgrupper att ta till sig information. Vad har ni för målsättning? Vad är, om man pratar siffror och så där, ni hade i runda slängar 1000 användare just nu. Hur ser drömmen ut? Drömmen i förlängningen är väl liksom att vi kan till och med röra sig utanför Sveriges gränser. Men det är ju på lång sikt. Man måste ju börja kanske nordiska länderna. Så. Men först och främst så måste vi få det funka här. Så att bara att få med lite flera kontributörer, kanske några museum, kanske några andra, så kommer vi så långt så är vi jätteglada för att snurra. Sen så, ja. Sen finns det ju liksom, jag menar, det finns ju ingen begränsning egentligen. Nej. Annars. Nej, men det är ju det att det är ju inget problem. Vi behöver inte börja på en plats i Sverige, men vi vill börja i Sverige. Men vi kan ju utveckla i Haparanda och vi kan utveckla i Lund samtidigt. Mm. Och allt däremellan. Så det är inget hinder att vi får uppdrag från flera. Och vi har även ett system för att vi kan ju inte då... Det är ju lite redaktionellt att materialet går ju genom oss. Och sen ska det ut i förädlingsprocessen. Men vi tänker ju att vi kan ju mot, det har vi också affärsmodeller för, anlita andra aktörer som med journalister eller inläsare. Nu har vi ju Stina då, Jens fru, som läser in, men vi har, och även Micke som vi jobbar med i Norrtälje. Men vi kan ju ge flera uppdrag så att det är indirekt, så allt går att lösa. Om 5 år, hur tror ni att
förmedlingen av kulturarv ser ut då? Kommer det finnas fler tjänster lik er? Alltså, det finns ju, det som skiljer oss har vi märkt lite grann, att det finns ju liknande appar som då är mer kanske kategoriserade som audioguides då, audio, och det finns folk som har liknande funktionaliteter, men jag har än så länge inte sett någon som kombinerat ihop det med att verkligen länka ihop sig mot kulturarvsdatat som Kåsan eller Europeana eller Isof och så. Det är inte så. Men det finns en risk att man gör för mycket saker i en app, att den blir för komplex, att det blir för mycket saker. Så att det som möjligtvis kommer att kunna hända för oss, det är att vi splittar ut den i flera olika. Så att man har en app som bara är quiz med rebus när man åker in, eller någon som bara fokuserar på ortsnamn. Och ja, att man har en, ja, fast ja, det där får vi ju ta. Ja, grejen är ju just att, en grundtanke är ju just att du inte ska behöva ladda ner en ny app för varje ställe du kommer till för att få veta om historien. För det finns ju som sagt befintliga appar som fungerar lite mer så. Och sen är ju en grundtanke är ju, och det är ju den här affärsmodellen som jag kanske är lite ursprunget till. Just det här med att man ska kunna visa upp näringslivet ihop med kulturhistorien. Så den kombon i att man visar upp platsen inte bara ur ett kulturhistoriskt perspektiv utan i ett nutida perspektiv också. Samtidigt som historien. Det är väl lite det här att vi vill ju visa allt ur alla perspektiv samtidigt. Och det är det vi jobbar med. Ja, stort tack för att ni tog er tid för det här samtalet. Det var jättespännande att få ta del av era tankar. Tack själv, jättekul. Tack. Ja.